Ja, ett av många unika saker med Martinus världsbild, det är ju att han förklarar den sexuella polförvandlingen. Och det är han ju ensam om att kunna förklara, i alla fall ge en sån helhetsbild, överblick som han ger. Och den sexuella polförvandlingen, det betyder ju då att det handlar ju, som framgår av namnet, om våra sexuella poler, den maskulina och den feminina polen. Och det visar ju Martinus att vi alla i vårt övermedvetande har både en maskulin och en feminin pol. Oberoende av vad vi nu framträder som för kön på detta utvecklingsstadium, så har vi alla både en maskulin och en feminin pol. Och det förhållandet mellan de här båda polerna som kan man säga reglerar hela vårt medvetenhetsliv och utvecklingsstadium. Martinus beskriver ju ett gigantiskt kosmiskt spiralkretslopp, som han kallar det, som omfattar eoner av tid. Jag kan inte säga hur med jordiska tidsmått. Men det är alltså sex olika tillvaroplan eller riken som han beskriver i ett sånt här spiralkretslopp, som vi alla går igenom då. Och i den fysiska delen, det här spiralkretsloppet har ju både en fysisk och en andlig del. Och i den fysiska delen så utvecklas vi ju då genom reinkarnation, genom att vi lever många liv på det fysiska planet. Och sen går vi över då i en andlig del av spiralkretsloppet, där vi inte har fysiska kroppar men upplever livet i kraft av andliga kroppar då, som man också har beskrivit. Även när vi är fysiskt inkarnerade så upplever vi livet egentligen genom våra andliga kroppar. Den här fysiska kroppen är bara en slags, som han beskriver det, sekundär tillbyggnad till vårt medvetande, just för att vi ska kunna uppleva och göra erfarenheter här på det fysiska planet. Och som jag sa, så har vi då alla i vårt övermedvetande både en maskulin och en feminin pol. Men på det här stadiet i spiralkretsloppet, där vi nu befinner oss i djurriket, Martinus räknar oss jordiska människor som fortfarande tillhörande djurriket, men vi är i sista stadiet av det, så att säga, på väg mot ett annat rike, det han kallar det riktiga människoriket. Men just här i djurriket, det är faktiskt det enda rike av sex riken i det här spiralkretsloppet där vi är uppdelade i två motsatta kön, det maskulina och det feminina. Och det betyder alltså att vi har ju, som jag sa, hela tiden båda polerna i vårt övermedvetande. Men på det här stadiet, på djurrikets stadium, så har den ena polen blivit så kraftigt tillbakaträngd av den andra att den har kommit ner till ett latent eller minimalt läge. Och den andra polen då dominerar. Och det är ju det som gör att vi blir två motsatta kön, män och kvinnor. Han beskriver den maskulina polen som polen för avgivande av energi och den feminina polen som polen för mottagande av energi. Och vi kan ju se, om vi ser på våra könsnaturer, den manliga och kvinnliga, så kan vi ju se att det manliga könsorganet är avgivande och det kvinnliga är mottagande. Och det är ju bara en yttre avspegling egentligen av den här inre naturen hos de här båda polerna. Men som Martinus beskriver det, är ju allt vi upplever, det är egentligen uttryck för den sexuella principen, eller det han också kallar den högsta elden. Han skriver någonstans i Livets bok del 3, jag minns inte stycket nu, men att alla befruktar alla. Vi befinner oss i intimt sexuellt umgänge med hela världen. Och det gör vi i kraft av, alltså, de intryck vi påför varandra. De intryck jag påför min omgivning och mina medväsen, det är ju så att säga min säd, min befruktning av omgivningen, och på motsvarande sätt de intryck omgivningen påför mig. Det är ju omgivningens befruktning, mina medväsens befruktning av mig. Va? Och det blir till intryck som vi då, så att säga, går havande med under en tid, och det leder till födelsen av nya tankar, idéer. Så det är i princip, alltså, det här vi ser i den sexuella processen också, alltså befruktning, havandeskap och födelse. Så är hela vårt umgänge med världen, så att säga, och med världsalltet. Martinus beskriver ju hela världsalltet som ett
levande väsen, då, det man kan kalla Gud om man vill. Det är ju, Martinus gudsbegrepp står ju för det, hela världsalltet som ett levande väsen. Och vi befinner oss hela tiden i en intim växelverkan med världsalltet på olika sätt. Då. Som djupa sätt är uttryckt då för den här sexuella principen, den högsta elden. Men på det här stadiet vi nu befinner oss, alltså djurrikets stadium, där är vi alltså enpoliga. Vi är bara dagsmedvetna i den ena av de här polerna. För mig som är man då, så är det ju den maskulina polen, och för de som är kvinnor så är det ju den feminina polen. Men vad som sker, det är ju att vi, på grund av alla erfarenheter vi gör här i den fysiska världen, så börjar den motsatta polen att utvecklas mer och mer. Och det är den som bär hela egentligen den intellektuella sidan av vårt medvetande. Allt det som går utöver äktenskap och fortplantning. Det är ju det vi har gemensamt med de vanliga djuren. Men människan har ju en dimension eller horisont som går utöver det. Och det är alla sådana här intressen som inte direkt har med äktenskap och fortplantning att göra. Till exempel konst och vetenskap. Det är ju egentligen för äktenskapet ovidkommande intressen. Och också intressen som på sikt underminerar den äktenskapliga harmonin. Därför att det blir ju liksom en konkurrent till just den äktenskapliga livsformen. Att vi börjar få sådana intressen. En helt ny intressesfär. Och det bärs alltså av den motsatta polen. Av den feminina polen i mig som man och den maskulina polen i kvinnan då, va. Och det gör också, förutom att det blir en helt ny intressesfär som blir så att säga en rival eller konkurrent till den gamla äktenskapliga livsformen, så gör det också att vi får en vidgad sympatiförmåga, kärleksförmåga. Den gamla förälskelseförmågan som ju äktenskapet är grundat på, den börjar degenerera, och det visar sig bland annat i att förälskelserna blir allt mer kortvariga. De blir fler, men de blir allt mer kortvariga. Det var någon som sa att idag så går man in och ut ur äktenskap ungefär som man går av på tunnelbanan i Stockholm. Så var det inte förr i världen. Där levde man på ett tidigare stadium mera i livslånga äktenskap. Och Martinus beskriver att det till och med kunde vara över mer än en inkarnation. Man var knuten till samma individ. Och där, om den andra individen gick bort så att säga, så var man mer eller mindre kanske sexuellt invalidiserad, som man beskriver det, för resten av den inkarnationen. Därför att hela en sympatifält så att säga var bara inriktat på den här individen, och den hade inget överskott för något annat, eller någon annan. Men så är det ju inte i våra dagar. Där avlöser ju förälskelserna varann. Men det har också gjort att vi har kommit in i det han kallar de olyckliga äktenskapens zon. Och vi ser allt fler människor som inte längre kan leva på det gamla sättet. I till exempel Stockholm, som jag då kommer ifrån, så visar undersökningar idag att 60% av alla hushåll är ensamhushåll. Och det är ju en väldigt stor förändring som har skett under de sista 100 åren. Då var man ju en särling om man inte var gift. Idag i storstäderna är det snarare en majoritet som inte lever i äktenskap. Och det visar ju att någonting har skett där, och som visar framåt dels att det är en degeneration av den gamla äktenskapliga livsformen, men också då en framväxt av en ny, som jag sa, större utvidgad sympatiförmåga som inte bara riktas mot det motsatta könets väsen, utan det blir ju också en sympati för individerna av ens eget kön. Och det är ju där isen så att säga måste brytas, för där har vi haft en så att säga djupfryst tillvaro i djurriket, där alla individer av vårt eget kön är våra rivaler eller konkurrenter om det motsatta könet då. Men för att detta ska kunna brytas måste det uppstå en ny sympatiförmåga, också riktad mot det egna könets väsen. Och det är det vi ser också i vår tid, alltså att det blir allt fler till exempel homo- och bisexuella. Och det är ju ett symptom kan man säga på den här förvandlingen. I det svenska språket har vi nu också fått ett nytt en ny könsbeteckning, det här begreppet hen, och det är uttryck för det. De som varken vill kalla sig han eller hon, de får numera kalla sig hen, det tredje könet. Och jag vet att i vissa länder, bland annat i Australien tror jag, så har man nyligen lagstiftat om att det finns åtminstone tre kön, alltså ett tredje kön som man kan välja själv då, om man inte vill vara han eller hon.
Så vi ser här att det är en utveckling mot ett helt nytt tillstånd. Va? Och den har Martinus alltså beskrivit och analyserat i sitt verk på ett väldigt ingående och, som jag tycker, klargörande, fascinerande sätt, som ger perspektiv på allt det vi upplever här och nu. Och det är framförallt i del 5 av Livets bok, hans huvudverk, som man kan läsa om det här.